Jag ska förenkla det här uttrycket då. Och jag ser att jag har en 4 där som nämnare och en 2 där som nämnare. Så jag vill göra det liknämnigt Så jag förlänger här med 2. Så jag multiplicerar täljaren och nämnaren med 2. Och det jag får blir då följande. Jag får 5 stycken a delat med 4 subtraherat med 2 stycken a dividerat med 4. Och då sätter jag det på en gemensam nämnare. Jag har fyra här. Och så 5a. Fem 5a fem minus 2a. 5a minus 2a. Och det blir tre stycken a då dividerat med fyra.